härligt. Soligt och gott. Nu får man ut och röra på sig lite, tror jag. Eller tvätta bilen. Så vi rör på oss i alla fall lite. En aningsaning. Ja, eftersom det är lite blåsigt idag så får man ju ha mikrofonen på sig så att det inte ni får massa vindbrus på er. Helt underbart. Egentid kallas det här. När man inte behöver ha någon annan med sig än en själv. Det är bra. Så, let's go. Som ni säkert har märkt för det här laget så är det en shorts varje dag. Ja, som jag sa innan, jag tycker det är lite småkul att göra de här. Man måste använda hjärnan ibland och tänka till ordentligt. Eller liksom, inte ordentligt, men alltså... Som nu när jag gick ut, jag har inte en aning om vad jag ska göra för shorts under den. Så det ska räcka under veckan. Liksom. Det är bara så helt plötsligt. Ser man någonting så då gör vi det. Så det är ganska kul faktiskt. Så jag hoppas ni tycker om dem. Så, vissa av dem kanske är lite tråkiga. Så ibland tar vi något från som sommarminnen ifrån. Vi var på Asselinges värld i somras. Så att, men ni får leva med det helt enkelt. Ni får ju någon slags content varje dag. Även om det inte blir sådana här fullängd videos. Och jag fick ju förfrågningar från dem som inte har TikTok att kan du inte göra några på YouTube? Och efter att ha analyserat TikTok vidare så vet jag inte. Jag tycker nästan det. TikTok är väl kanske roligare att titta på de här korta videorna, men tycker ändå det känns bra att göra dem på YouTube istället. Snabbt och lätt. Och man kan göra några stycken. Och speciellt när det är sånt här härligt väder. Det är till och med så det är för varmt att ha på sig västen alltså som jag har på mig. Fast det är klart att jag går ju mitt i solen. Ajå. Faktum är att när man är ute och går så här så blir man ju inspirerad av naturen faktiskt. Tycker jag i alla fall. Det är ju jättebra. Speciellt om man har en kameraman med sig som sköter det åt en. Det är alltid trevligt. Men ibland så tappar den här kameramannen kontakten och då får man gå fram till den och lyfta upp den. Då blir det långt bort. Då försvann allting. Ja, härligt. Nere vid havet är så härligt. Det börjar bli lite varmt med den här jackan faktiskt. Alltså, väldigt varmt. Nästan för varmt. Ska vi bada eller? Nej. Jag tror vi skiter i det faktiskt. Idag i alla fall. Vi tar en annan dag. Helt enkelt. Det är alldeles för kallt vatten. Ja, för ni undrar varför jag håller mobilen. Det är för att jag ser bilden här på. Så jag vet om jag hänger med eller inte. Jag tänkte vi skulle gå ut till ända ut i piren där. Så kan vi köta lite. Ingen action idag men ändå gött vi. Ja, det är tydligen att det är så varmt idag så att man måste ta sig upp över kroppen. Men det tänker inte jag visa mina chipstuttar inte. Men det är många som gör det. Speciellt i sommaren så är det... Jag menar om du ska gå in i en affär och ta på dig en t-shirt. Det är liksom... common sense. Jag glömde något viktigt idag när jag gick ut. Det var att ta på ett solglasögon. Så nu sitter jag här och njuter av solen. Det är härligt, är det? Vet ni vad jag sådär när jag söker inspiration på vad jag ska göra? Så tittar jag på Casey Neistats dagliga vloggar. Jag vet inte, han gör det annorlunda mot... mig lite grann är väl att han bor i New York. Han är bättre på att redigera och han reser mycket. Och jag tycker det är intressant att se. Jag hade gärna rest också.
istället för att stanna här i... Ja. Sen imorgon så ska man ju till fångården igen på posten. Då är det slut på ledigheten över påsk. Men jag är inte den enda antar jag. Men ja, ja. Det var det. Vi ser vad jag... Den här väskan har inte öppnat på jättelänge. Vi ser om det ligger något kul här i. Kanske ligger lite påskgodis. Här ligger faktiskt en USB-C-kabel. Det har jag letat efter. Där var den. Åh, oh, rätt sant. Har vi något mer? Nej, ingenting här. Ingenting där. Vad har vi här då? Titta här. Ja, just det. Mina visitkort jag har tryckt upp för ett antal år sedan. Så jag har lagt ut överallt för att promota kanalen. Men jag kan inte säga att jag har lyckats jättebra. Och eftersom www.swedtv.se är borta. För att det kostar ju pengar. Typ. Ja, det är 500-600 kronor om året att ha den. Så, och det gav ingenting ändå. Så. Varför ska man ha kvar det då? Vad har vi här då? Våtservetter. Plåster. Ja. Väldigt spännande. Jag visste inte riktigt vad jag skulle hitta på idag. Det är så fint väder som man vill ut. Och de skulle ut i skogen med hundarna. Men jag vet inte. Jag var inte så sugen på att följa med. Vad är detta för konstig ficka? Ja. Så då blev det att jag fick egen tid att gå ut för mig själv istället. Här var ingenting. Det är inte så jag glömde några pengar i jackan direkt. Eller väskan. Ja, jag ska sitta här en stund och pondera så syns vi sen. Häng med. Det är lite komiskt när jag började vlogga för 7 år sedan nu är det väl. Så stod jag väldigt ofta uppe på det här stället och gjorde timelapse. Faktiskt där jag befinner mig nu. Ska vi se. Vända som ni ser. Och då fanns det inget hus där. Och inget hus där. Och inget hus där. Men det är här solen liksom. Går ner. Eller går upp. Vilket det nu var. Jag kommer inte ihåg. Men det är inte riktigt sommar än. För campingen är ju tom. Vad jävla boråsare. Jag trodde de kom till. Till påsk. Kamparna. Inte en enda husvagn. Men alla småflugor har vaknat, det känner jag. Så. Det här blir väl en promenadvlogg kan man säga. Ja. Ja. Ej, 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 ej. Jag kan tänka mig att jag tänker på de där personerna på TikTok och även YouTube som sitter och vill ha pengar hela tiden. Känns inte som att ge pengar till någon som spelar bort dem hela tiden. Nej. Känns ju bortkastat. Bättre ger dem till mig. Nej. Alltså. Tigga skulle jag aldrig göra. Nej, jag tycker det är ovärdigt på något sätt. Man får jobba och skaffa sina egna pengar helt enkelt. Man måste jobba för det. Alltså, så ingenting kommer gratis i livet. Ingenting kommer gratis i livet. Så man måste jobba för det. Och om man bara ska sitta hemma och be sina följare om pengar. Nej, det tycker jag är ut och jobba. Samla tomburkar. För fan, sen gör vad som helst. Bara ni får in pengar. Det är liksom en, kanske om jag bodde på gatan, det var en annan sak. Det är alltid trevligt med pengar, men det är en världslig sak. Nej, nu får vi gå hem. Jag vet det, jag får göra tillägg där för att jag vet att jag har sagt det i en shorts-video innan att de personer som säger att man blir inte lycklig av pengar. Nej, men det är oftast de som har pengar. Inte alltid, men... Och man kanske inte blir lyckligare av pengar.
Men det hjälper oerhört mycket. Och i min familj är det ju så att det är min fru som är ser till spara, är sparsam och ändå köper det vi behöver, om man säger så. Jag tror inte att jag har köpt elbilen, utan det är frugan. Jag är inte speciellt sparsam. Jag är tyvärr slösaktig. Men jag spelar inte bort mina pengar. Förutom, ja, okej, spela och spela. Jag kanske köper mellan 2 och 3 trisslotter per år. Så det är en 100-lapp om året ungefär, stort sett. Och sen, ja, jag spelar på hästarna, jag spelar på stryktipset, ingenting sånt. Jag känner inte att man vinner någonting ändå, för att det är ändå så att spelbolagen ska ju vinna. Så det är större risk att du förlorar än att du vinner. Eller hur? Det tror jag inte. Lite tack och inte fel. Fast det är inte fredag då, man spelar det för tack och fredag. Du menar du vill inte ha den salladen som är helt vattnig och röten? Nu ska vi se, vi hade röten sallad, gräddfil som gick ut i februari. Gurka som var har lite halvröten på ena änden. Löken var färsk. Ska du ha äpple i? Mjuka äpplen. Är de också utgångna? Ja, men de är ju... Jo. Ja. Så. Men du vet vad som händer? Jag vill gå ut med komposten innan mamma kommer. Ja, vi får gå ut den här komposten innan mamma kommer. Ja. Sen har vi de här tortillabröden som systern köpte. Oj, paprika. Med morot. Tortilla carrot. Orangea tortillabröd. Nästa vecka har de Ben & Jerry's för 39,90. Här borta på Konsum. Det är gröna druvor. Nu ska vi se. 6-pack läsk för 30 spänn. Det är alltså ett 24-pack för 120 då, va? Ja, det var ganska billigt. Och sen har de tortillabröd och sånt, 2 för 30. Förut var det 3 för 30, men nu är det 2 för 30. Men då kan man köpa det, då får man ett flak Pepsi Max för 120 spänn, kan man säga egentligen. Och ett flak 20-pack Pepsi Max kostar ju 109, eller vad är det nu för tiden? Så, det blir ju billigare och... Ja, kanske blir samma pris då, men jag slipper gå in på Vichys. Ja, vi måste stänga komposten ordentligt, annars kommer den här, den där råttan där. Vi ser. Den där råttan kommer äta upp det, eller hur? Eller hur? Du kommer bryta dig in i det och så äta upp allting i råttan. Råttan kommer äta allting. Du äter allting du hittar, din lilla mus. Den här råttan däremot, eller vargen. Äter du inte upp något sånt? Eller hur, Nime? Nalis? Nej, Nala, hon äter inte sånt. Hon tycker det är äckligt. Hon går inte in i komposten. Ja. Nu känner jag mig otroligt lat faktiskt idag. Men det är bara för att det är dagen innan arbete. Och man känner inte att åka och jobba. Och nu är solen borta. Så att oftast efter maten så blir jag bara sittande. Även fast jag åt bara en taco åt jag. En enda taco. Men så har jag ätit några pepparkakor också. Och några andra kakor. Och salta pinnar. Så han blir mätt alltså. Så jag bara sitter här. Så jag känner mig
Att jag slösar bort så mycket tid framför tvn. Men alltid dagen innan jag ska börja jobba igen så blir jag bara... blir inte entusiastisk och känner mig inte engagerad. Jag vill bara gömma mig i ett hål någonstans för jag ska till jobbet. Det är inte det att jag vantrivs för mitt jobb, för jag trivs väldigt mycket bra, väldigt bra på posten faktiskt. Det gör jag, men jag bara känner att jag känner inte för att jobba med åka till jobbet mer. Och vad är det nu? Vecka 14. Det är bara 16 veckor kvar till semester. 16 veckor. Kan ni fatta hur lång tid det är? Eller 16 veckor. Tjaja, det är bara att stå ut och leva med det. Ibland önskar jag att man är vid hundarnas liv istället. De bara ligger och sover. Och är uttråkade. Jag är uttråkad men jag sover inte. Men jag var ute i alla fall när det var som soligast. Det är alltid något. Och sen har jag preparerat shorts för ända fram till fredag denna veckan som kommer, som är nu. Och för att hålla ordning på det där så har jag en almanacka faktiskt. Som jag inskaffade egentligen för Pyro-kanalen. Men varför inte använda den till det här? För att Pyro-kanalens planer är bara för december i år. Och det har jag redan lagt in så att det är klart. Så för en gångs skull jämfört med förra december som var nu så ligger jag före. Jag är förberedd. I alla fall några dagar. Så att, för det är så att jag har alltid kört på Pyro-kanalen fram till 1 juni. Och bara pumpar ut alla videos jag har på lager. Men inte den här gången. Den här gången så ska vi pumpa ut dem i december. Så förhoppningsvis så blir det en video varje dag i december. Och live på söndagar. Men som sagt var, det är inte på den här kanalen. Det är på den andra kanalen. För er som älskar fyrverkerier. Så vi har en dag kvar och bränna fyrverkerier. Det är på valborgsmässoafton. Sen är det sommaruppehåll med... Ja, det är sommaruppehåll med att göra smälla fyrverkerier eller skjuta fyrverkerier. Och glöm inte det, det heter inte... Ja, nu är det någon som smäller här utanför. Det heter, nu är det någon som skjuter fyrverkerier utanför. Ja, det är, för det är någonting som man alltid hör innan nyår. Så nu är det någon som smäller här, och så smäller det. Någon som skjuter raketer. Raketer är licensbelagda. Har du utbildning och tillstånd så får du inte använda det. Och då är det airbomb som gäller. Och de är fullt lagliga för vem som helst att använda. Dock finns det de som använder dem på ett sätt som man inte bör göra. Vilket är vansinnigt irriterande. Men det här är inte Pyro-kanalen så vi ska inte hålla på och snacka om det. Nu ska jag fortsätta sitta här och låta mig. Kanske ta saltpinne till. Ja. Det här med att vlogga är väl ganska konstigt ändå, för att vissa gånger, eller ganska många gånger, så har jag tänkt så här: nej, den här vloggen blir astråkig. Den blir så tråkig, jag lägger inte upp den. Nej, jag skiter i det. Men så tänker jag, skitsamma, jag får lägga upp den då, så att det... Jag vill gärna lägga upp den. Men så tycker jag att den är så fruktansvärt tråkig själv, så varför ska jag utsätta er för det? Men sen gör man en vlogg som man tycker, åh, den här var skitrolig. Det här blir jättebra liksom. Den var rolig liksom, man sitter och skrattar själv när man redigerar. Och så får den, säger man, alltså jag är nöjd med 200 visningar, det är inte det, men jag tycker det är ett lustigt koncept, för att den tråkiga vloggen som man tyckte, nej, jag ska nog inte lägga upp den. Den får typ 400-500 visningar. Men den som man tyckte var skitbra och liksom komiskt inslag och man skrattar mycket i vloggen och det är mer än jag som är med i vloggen, den får 200 visningar. Så tittar man på info liksom på
klickfrekvensen, så det var att den här videon tilltalar en bredare publik på YouTube och får inte därför lika många klick, men det ändrar inte din klickfrekvens. Nej. Och så tittar man på den som var tråkig. Den här videon tilltalar en mindre publik och därför får, men det påverkar inte klickfrekvensen. Så jag fattar inte det riktigt. Vad är det som gör att vad jag tycker är tråkigt, som den här vloggen till exempel, det händer inget speciellt. Det händer ingenting alls egentligen. Mer än att det var fint väder och jag var nere vid havet lite och filmade. Så då tycker man att det är lite konstigt. Lite konstigt, men jag är tacksam att ni bara tittar. Alltså, att det är någonting. Jag menar, med Melinda sa jag tycker det är så tråkigt när du bara pratar. Ja, men jag vet inte riktigt, ibland så vet man inte riktigt vad man ska göra, men och då blir det bara prata. Och om det inte händer något speciellt så blir det bara prata egentligen. Jag tycker våran grenhög har vuxit lite mycket just nu i år, faktiskt. Eller vad tycker ni? Ja, den har vuxit. Det kan bero på att vi klippte ner häcken runt våran andra altanen på andra sidan. Det är nog det är det som gjorde det, för det är den häcken som ligger där. Men jag tänkte att jag skulle avsluta det här, och som ni vet så har vi ju haft klockan 7 när det kommer en video. Men längre fram här nu, kanske 1 maj, så kommer vi flytta fram det till 8-9 kanske, sånt där, för att eller 8 i alla fall, för att det blir ljusare och man kan filma mer. Det är det som är grejen, och då kan jag hålla på längre och då blir videosen oftast längre. Men det är ljusare redan nu, men det blir sen på semestern, då kan man filma ordentligt. Men nu blir det inget mer för idag, så ni får nöja er med detta. Tyvärr, det var det som hände idag. Inte mycket, jag har sett mest på tv, suttit och slappat, haft ångest för att jag ska jobba imorgon och lite andra grejer med. Så jag säger, varje sekund är en chans att ändra allt, och tjingling badring. Så syns vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då!